deltagare. Vill du berätta lite? Ja, det kan jag göra. Den här peruken var vit från början, som människan har färgat. Och det är svårt, och det är jättesnyggt gjort. Och den här boken här, den här. Alltså, de här, ni som sitter längst bak ser kanske inte. Ni ser inte, men det är... Men det är pyttesmå så här gulddetaljer i någonting som heter... Vinyl transfer. Som den här människan har skärt ut för hand. Pyttesmå och limmat på och fixat. Ni får ta en bild och typ... Ja, och den är fantastisk. Jag är imponerad. Så vi ska presentera, innan jag säger det, den här personen har tävlat i 3 år. Hon sa att det är ingen som har uttalat hennes efternamnet. Så att vi ska ändra på det. Låt mig presentera Moa Jagenhin. Och hon ska vara Hatsune Miku från Vocaloid. Snow to Snow 2014 Vision.